अरे यार अल्लाह तो इल्लत का घर भाई लंबा एंगल है वनडे वनडे ना अक्की अक्की बेकुदी नहीं मतलब के तू आम गुरे बोलते था. Yes, I'm ready to give you water now. We put some containers in the water. Stand by, 1 minute, stand by. Okay, standing by. Ja, vi ska dela ut lite vatten här. Det är några som är törstiga på en fiskebåt. Ifrån Pakistan är den, enligt utsago. Ja, alltså fiskebåtar som frågar om vatten är helt okej. Okay. Pirater som frågar om vatten är nog en helt annan sak. Och det är ju en av framgångsmåten den brukar, så vi vet ju inte vad det är för slags folk. Och jag ska inte ha det upp långs sidan oavsett. Så det bästa vi kan klippa undan med är att slänga ut någon kanne med färskvatten till dem. Och det är ju traditioner att man ska hjälpa i sådana där. Men en välkänd framgångsmåte hos piraterna. Det var ju full krig på sjön när vi kom ifrån Sri Lanka. Och det här är ju rätt snart in i ett nytt område. Med krigstillstander. Tillsammans kanske vi har tagit 30 000 bilder. Så då kom idén upp att vi skulle ha en liten fototävling. Vi delade in det i kategorier. För att inte misstänkas för jäv så har vi valt de här två oberoende personerna att studera våra alster. Hur har vi egentligen tagit ut? Oskarpa bilder försvinner väl ofta ganska snabbt? Ja, fast nu är ju vinnarna rätt oskarpa alla tre. Det är de ute för sig, ja. Prisutdelningen kommer ske i samband med bildshow som vi kan visa i storseglet.